Så idag så ändrar jag planen. För att det finns nämligen en röd lampa någonstans i mitt huvud som blinkar och stör mig som fan. Egentligen i mitt träningsprogram så kommer ben, eller jag menar rygg. Rygg kommer ungefär varannan vecka i mitt träningsprogram. Vilket är helt perfekt enligt planen så som ska vara. Men nu har det gått väldigt lång tid sedan jag tränade rygg senast. Och det är för att innan detta schemat eller detta upplägget så hade jag inte med rygg överhuvudtaget i mitt program. Alltså inget alls. Och det var då ett försök till att försöka få mina bröst och mina armar att komma i fatt. Och jag tror faktiskt att mitt bröst och mina armar har vuxit av det. Så jag tror det har varit faktiskt en bra grej. Men nu börjar den här röda lampan lysa i bakgrunden eller blinka i bakgrunden. Som säger att ryggen håller på att försvinna. Eller försvinna, men jag tror att jag håller på att tappa gains på ryggen. Och då tänker jag att fuck it, jag bockar av ett ryggpass redan nu. Så behöver jag inte tänka på det och jag slipper av den här stressen från den röda lampan som blinkar i bakhuvudet. Så jag ska bocka av ett ryggpass nu så att jag slipper känna den här stressen och paniken över att jag håller på att tappa gains från ryggen. Någonstans nu börjar jag också tänka, förut tänkte jag att jag skulle försöka balansera ut hela fysiken. Och absolut, jag vill ha en mer välbalanserad fysik, även fast jag redan har en jävligt välbalanserad fysik. Men jag vill ha en ännu mer välbalanserad. Men någonstans så måste man samtidigt embracea sin genetik och inse att ja, men man har vissa styrkor. Och min rygg är en fucking gorillarygg och den kommer alltid vara det. Och den kommer, det är liksom, det är omöjligt för resten av kroppen att komma i fatt. Det är bara embracea faktumet och inse att ja, men det är bättre att ha en fet, grym jävla rygg än att inte ha det. Så nu blir det in med ryggen bara varannan vecka, men nu måste jag fan få ett ryggpass in. Planen är simpel. By the way, sen håret plockade ut flätorna igår. Det tog 2 hela avsnitts Vikings att få ut de där jäkla flätorna. Men jag fick ut dem till slut och så snart ska jag skaffa nya. De börjar kännas lite grann så här. De började kännas väldigt tråkiga, så ja, då är det dags för nya fräscha flätor och jag tänker att det är perfekt om jag gör det i veckan, för det fyller upp på söndag. Och jag vill ha, det känns som att flätorna har varit liksom detta årets tema på mitt utseende. Så jag vill ha födelsedagsbilderna med nya fräscha flätor, så det känns nice. Så det kan liksom representera, för annars det är inte så att familjen tar en massa bilder på varandra hela tiden, utan det är ju när någon fyller år eller någonting. Jag tänker på min födelsedag så kan jag ha nya fräscha braids. I alla fall, 3 övningar jag ska köra för ryggen. Jag ska köra en övning i början för att pumpa upp latsen. Det bara få en bra pump liksom. Jag tänker inte den mängden volym som behövs, men inte mer. Sen tänker jag att jag ska köra ett set pull-ups. Jag gillar inte att göra pull-ups i off-season för att man är fet och tung och det är jobbigt. Det är mycket fetare när man kan gå dit när man är deffad och bara vet, så här, hämta ut 20 stycken pull-ups. Det är rätt jävla nice. Nu när man är tung så känns det jobbigt. Men eftersom att jag inte ska göra så mycket idag så blir det perfekt. Och det känns som en övning som involverar väldigt många muskler på ryggen. Så det känns som att det är en smart övning nu när jag inte kör så många övningar. Så jag tänker liksom mycket med den övningen. Och sen efteråt ska jag köra en rodd. Och jag tror det blir en kabelrodd. Så ett set pull-ups och ett set på kabelrodden. Och i början så pumpar jag upp latsen med den övningen. Jag ska visa den övningen. Det är en favoritövning jag har för latsen. Som jag inte ser många andra göra. Eller som jag faktiskt nästan aldrig. Jag tror aldrig jag sett någon i gymmet göra det. Så jag ska visa den övningen. Vi syns på gymmet. All right, så jag ska visa den övningen. Som jag gillar att börja med. För att man får bra kontakt i latsen av den. Eller jag får det i alla fall. Så man kollar på min axel. Man kan ta den upp och ner. Den är, och så kan man ha fram och bak. Den här övningen. Så skickar man fram axeln så här. Så det är inte det man brukar göra i pressar. Fram axeln. Fram armen. Och sen ner. Så man vill komma under så här. Så man trycker ner axeln. Låta kabeln dra armbågen uppåt så här. Och sen dra lågt. Fram i rörelsen, alltså långt fram här. Om man lutar sig fram, om man trycker ner axlarna så här. Så får man en bra stretch i latsen.
Och om man reser sig upp här, klämmer in, så får man en djupare kontraktion än vad man får om man är här. Så därför så lutar jag mig fram i början av rörelsen och lyfter mig upp så här. Så får man både bättre stretch och bättre kontraktion. Kom på att jag hade hoodien på mig. Och då ser man nog inte lika tydligt som när man bara har t-shirt på sig. Ska jag det igen. Inte här uppe, utan här nere. Sen ner med axlarna. Låta armarna gå långt ifrån kroppen. Så man sträcker ut lätsen ordentligt. Men inte bara här uppe, utan här nere. Låta kabeln dra händerna uppåt. Samtidigt som man trycker ner axeln. Så man kan se här. Hur lätsen öppnas upp. Uff. Jag ser här. Lätten. Denna kan man göra som en pullover också. Skillnaden är att då har man raka armar. Nu är jag lite för tung vikt. Men då gör man exakt samma sak fast man har raka armar så här. Det blir en annan motståndsprofil. Det blir mycket tyngre i sista biten in i squeezen. Men inte lika, ingen större skillnad i stretchen. Jag föredrar att låta underarmarna släpa efter och hamna där de vill hamna. Det är så jävla klockren övning. Rakt på. Får räcka. Kör jag mer så kommer jag vara helt jävla handikappad efter detta. Inte tränat rygg på flera månader. Så går man in och smashar ett jävla dödspass. Då kan man räkna med att man är handikappad efteråt. Tänk inte göra det, tänk vara smart. Klar med den övningen, kör lite pull-ups. Var det sanningens ögonblick? Hur fet har jag blivit? Hur svag har ryggen blivit? 10 reps. 10 reps i alla fall. Nej, det var fan gränsfall. En trend som ni kommer se när jag kör rygg är att jag ofta gungar mycket med överkroppen. Så många är för när man ska sitta helt rakt och bara dra. Eller helt rakt och bara dra. Och det brukar jag också göra för att det är väldigt lätt att säga att ja, men det är det korrekta för att strikt form, liksom, strikt teknik. Men det jag insett framförallt med rygg är att man faktiskt tjänar mycket mer på att röra på överkroppen när man gör övningen. För flera anledningar ska det bli för teknisk, men man ändrar riktningen på kraftvektorn. Man ändrar riktningen på muskelfibrerna på ryggen. Det innebär att man kan träffa mycket mer av ryggen i en och samma rörelse. Ifall man gungar med vikten. Så man kollar här. Börja här. Lats. Lats, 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 lats. Där. Traps. Istället för att bara sitta still så här. Ja, ni gör som ni vill. Ska köra ett uppvärmningssätt på denna. Så smäller jag av direkt. Nästan ingen volym idag, men jag vet ändå om att jag kommer vara handikappad imorgon. Kör detta greppet. Gillar det. Det tillåter både bra stretch och djup kontraktion. Lång rörelsebana. Yeah boy. Let's go. Inget till failure idag. Var lite klämmer sen. Ito. Kör lite armar. Armar, jag ska köra både biceps och triceps. Jag väljer triceps först för att det bara blev så. Ibland så är det inte alltid en tanke bakom, ibland bara gör man saker.
Den övningen tror jag att ni alla kan. Håller vikten med latsen. Sen squeeza igenom. Lite twist. Om man twistar mer så får man med den här delen av huvudet. Eller det här huvudet rättare sagt. Hela vägen, den sista fin. Ett eller två sätt till. Det här räckte inte. Byter teknik för detta sättet. Så istället för att stå upprätt, svänga fram så här. Vikten på latsen igen. Och sen så gungar jag på det långa huvudet. Så lite gummi i det hela. Blir det sträcka, knåda. Sträcka, knåda som en del. En till på er. Droppset för fan. Kändes för jävla bra. Vill inte sluta fast den muskeln tar slut. Ett sätt till på det. Sen är det nog fan maxpump. Det är målet. Det är som att pumpa en basketboll. Pumpa in lite mer luft, lite mer luft, lite mer luft så att den blir stenhård. Det är målet. I vanliga fall så är jag inte en fan av det här räkna sekunder, hur långt man går upp eller hur långt man går ner och så. Utan jag gillar mer än, alltså om man kollar på rörelsen över tid, så man ritar upp en graf där man har positionen på Y-led och tiden på X-led. Jag vill inte bli alltför nördig, men i alla fall då ska tempot gå som en pendelbana upp och ner så här, som en sinuskurva. Då får man maximal muskelkontraktion, en fin tid i stretchen och en fin tid i squeezen. Med maximal kraftproduktion däremellan. Men ifall det bara handlar om att pumpa muskeln som det gör nu och det inte är fokus på kraftproduktion, kan man faktiskt slänga in en sån här när man räknar sekunder. Bara för att ha någonting att göra. Ibland så hjälper det att ha lite tema på setet, så gör så att man presterar bättre. Så tänker 2 sekunder ner, eller kanske 3, och sen 3 tillbaka. Jag räknar första reppen och sen så bara kör samma tempo på resten. En rep till. En fin. That's it. Biceps nu. Bicep curls, baby, please. Let's get some gains. Jag ska inte gå in på tekniken här. Man bara curlar liksom. Jag föredrar kasad rygg. Snarare än bröstet uppåt. Du gör som du vill. Jag föredrar att hänga här framme och så. Squeeze. Ett sätt till av det, sen är nog bickarna pumpade med. All right, så jag ska faktiskt förklara en sak här. Skillnaden i hur man lyfter när man är en bodybuilder jämfört med någon som bara lyfter i gymmet allmänt. Alltså om man är ute efter att bygga muskler, så det man gör då, eller detta är en bra sak att tänka på om man vill lära sig. Sen blir detta automatiskt, självklart, när man gör det hela tiden så lär man sig göra det automatiskt. Men när man ska lära sig, att om jag håller stången här i botten och ska curla, istället för att bara börja curla, så börjar jag med att spänna bicepsen. Så jag spänner bicepsen innan jag ens lyfter vikten. Och när jag har spänt bicepsen, då lyfter jag vikten. Och så driver jag genom squeezen. Så jag spänner bicepsen mer än vad jag behöver. Nödvändigt för att lyfta vikten. Och jag spänner bicepsen innan jag ens lyfter vikten. Och sen så grindar man genom kontraktionen och squeezar så hårt det går. Så då, självklart så kommer det bli jobbigare, det kommer bli tyngre. Men för hypertrofi är detta the way to go.
Och det är det många säger med att man ska göra vikten tyngre än vad den är. Detta är en del av det. Och det är ett smartare sätt att bygga muskler på. Ska vi se om jag kan demonstrera i verkligheten också här. Spänn. Squeeze. Fan. Blir 10 minuter är alltid 10 minuter. Det är inte snabbt eller långsamt. Eller det kan kännas så. I alla fall 10 minuter på trappan nu. Sen är det jalla. Tidspress. Ingen tid att slusa. Ja, fan nej. Det jag tycker är jobbigast med cardio är att man måste svätta så jävla mycket. Ja. Så jag ska sätta mig i bilen sen. Och det suger. För att om man sätter sig i bilen och är svettig, känns det inte som att det är det bästa för dynorna. Ja. Att sätta sig i en svettig bil. Eller sätta sig svettig i bilen. Ja. Så kommer man in dit senare. Jag råkade göra det en gång när jag körde mitt ex-bil. När vi var tillsammans. Ja. Och så efter ett tag så upptäckte jag att det hade blivit missfärgningar på hennes dynor, hennes bil. Det var så jävla pinsamt. Fy fan.